Ja, en riktigt bra tid alltså av Lindström i föregående hit, 50,76. Det är klart han var precis så här långt. Då har vi sjunde hitet i vattnet. Det blir mitten som har tre Pontus Blomqvist har en tur. Han har fyra Petter Stymne, en annan tur. Han har fem David Larsson, Uddevalla.